Balans är en produkt för en familj som har ett barn som behöver extra stöd vid sitt sittande på toaletten och för att det barnet ska få vara självständig på toa. Och då har man armstöd som man kan välja i olika modeller för att få rätt mått emellan för att få stadigt och bra sittande. Och det är stödhandtag som är till hjälp vid förflyttningen till toa. Och man fäller dem framför sig när man sitter för att få ett stadigt stöd framför sig när man sitter på toaletten. Fotpallen är justerbar i olika höjdlägen. Och på toalettringen så kan man lägga en extra sits som ger ett mindre hål så att lilla Kalle kan sitta bra på toa. Det är också till för hela familjen för det är flexibelt så att man kan vika delarna åt sidan så att alla i hela familjen kan använda samma toalett. Den kan man ta bort. Fotpallen kan man fälla upp. Och de delarna kan man vika åt sidan och man kan även plocka bort dem helt. Så att alla kan använda som samma toalett. Balans är tillverkat i rostfritt stål och har greppvänliga gummidetaljer som är latexfria. Och när Kalle ska sitta, då får man tillbaka med sitsen och kanske göra på remset. Nu är det färdigt för lilla Kalle igen.